Hallå, hallå. Nu sitter jag här på ovanvåningen till källaren till Mafia Comedy Club, Södra Sällskapet i Stockholm. Och de har en open mic kväll ikväll. Alltså man kan gå ner och testa nya skämt. Jag har försökt dra rätt mycket pedofilskämt i mina dagar. Det är svårt att få in dem. Kan bli lite konstig stämning när man gör det ibland. Jag ska se vilka folk skrattar åt. Kanske ingen. Kanske alla. Vi får se. Ikväll så tänkte jag bjuda på ett litet specialkoncept faktiskt. Jag ska läsa upp 15 pedofilskämt. Jag har en son. Djupt traumatiserad efter åratal av sexuella övergrepp. Lite långt namn kanske, men det passar honom bra. Vi ärver inte jorden av våra föräldrar. Vi knullar våra barn. Jag tycker det är äckligt med pedofiler som knullar med tjejer som inte är könsmogna. De har ju inga pattar. Är de bögar eller? Hur många pedofiler krävs det för att skruva i en glödlampa? Två. En som skruvar i glödlampan och en som knullar ett barn. Tack så mycket för mig, ser vi gärna på så bra. Ja, jag testar ju nya skämt och, inför mina kommande gig. Imorgon så har jag den 26 augusti 2015. Då kör jag här, Södra Sällskapet. Stockholm Comedy Club heter det då headliner jag. 27 augusti. Så uppträdde jag på Skämskudden-galan. Två gig den 5 september. Hoppas vi ses då.